Ingen vet vad som väntar. Ingen vet vad som hänt. Dansa och häng med. Sjung med oss mot mannen i rock och fest och färg i vår frankenberg. Yeah, the lightest, most desirable computer in the world for the next 3 weeks. The Mapple Void. I'll take it, provided you charge me for services that Google offers for free. I already have. Sweet. Vad gillar ni det där då? Ja, anledningen till att jag la upp den där innan där med min kära gäst vloggare Homer Bimpa, Homer Simpson, var ju att det har precis kommit ut en SIFO-undersökning, tror jag det är. Tjejer vill iPhone, killar föredrar Android. Har du en iPhone? Då är du lilla tjejen. Ja, du är lilla tjejen. Ja, du är så tjejig. Det är bara tjejer som har iPhone. Hej alla tjejer. Hej alla iPhone-användare som är tjejer. Du är tjej. Har du tänkt på det? Va? Lite tjejigt. Lite tjejig telefon kanske. Nej, ni är så tjejig, tjejig, tjejig. Små flickor har iPhone. Stora pojkar har Android. Och buddy, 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 bu. Nej, så alla iPhone-användare. Dags att sätta på sminket. Gå tillsammans med dem på toaletten. Det gör ju alla tjejer. Gå tillsammans på toaletten. Nej, jag skojar bara. Nej, jag skojar bara. Jag har faktiskt varit hemma idag. Alltså jag vaknade med sån extrem huvudvärk. Alltså jag, det var länge sedan jag hade sån huvudvärk. Den har gått över nu på dagen. Checka huvudvärkstabletter och sov i stort sett hela dagen. Så att det är därför den här vloggen kommer upp lite sent också. Så det kommer inte bli en lång vlogg idag. Det känns ungefär som när jag har stått någon och hoppat på huvudet bara hela morgonen. Så det har inte varit skönt. Men nu känns det bättre och jag ska jobba imorgon. Man kan ju inte ha huvudvärk i 2 dagar i rad. Då måste man ju ringa till doktorn och grejer. Det funkar ju inte. Nej, nu ska jag klippa den här. Sen ska jag sova och så ses vi på onsdag istället. Hoppas jag att jag har mer för er, så att säga. Ha det bra så länge. I vårt fraggelberg.